Ja. Men kronprinsessan, vad säger du om den paralympiska rörelsen? Du är ändå på plats och har koll och hejar och stöttar. Jo, men det är så otroligt härlig stämning också. Det är ju extremt tufft såklart, alltså som det är i idrottsliga sammanhang. Alltså det är nu allt ska liksom ske, det man har laddat och tränat för och hoppats på och levt för så länge, så ska ju allting verkligen prestera. Så det är ju klart att det är, nerverna är utanpå, men att få vara med, jag utför ingen sport på det sättet, jag har aldrig tävlat, och då ändå få vara med och få känna på lite, få stå med, men också har jag ju turen att ofta få stå med de som är väldigt kunniga på det det handlar om. Alltså det smittar av sig något oerhört. Och att få se dessa fantastiska idrottsliga prestationer, det är ju helt fantastiskt. Och dessutom väldigt ofta i de blågula färgerna. Alltså det är, man blir så stolt som man på spricka. Så det är toppen. Jag måste säga, jag tyckte att i året med kungafamiljen gav kronprinsessan ett väldigt fint betyg, tycker jag, till paratorten, där ni sa att det är som en familj. Härligt att höra. Jag har haft förmånen att också inte bara vara med i de paralympiska sammanhangen, utan även i de olympiska sammanhangen. Och det är en skillnad. Alltså konkurrensen är ju lika tuff. Det är inte det. Men det finns en annan värme, en annan... Man tar hand om varandra. Det är liksom... Ja, tävlingar är tävlingar. Men efteråt och vid sidan om, då tar man hand om varandra. Och det finns en alldeles särskild liksom, fin sida till det som jag tar med mig även efter de tillfällena som jag fått uppleva det.